Ja, hej, välkomna. Det här blir en så kallad unboxing-video. Som ni vet så har jag ju förlorat min magnet 2 gånger nu. Och efter det så ja, har den fallit i bitar. Så jag har beställt en ny magnet och lite andra grejer ifrån magnetfiskebutiken. Så jag tänkte öppna och se vad det är för något. Ett vanligt rep. En starkare karabinhake med lås. Och den här. Så jag flippar på kameran så ska vi ta en liten extra koll. Det är en magnet på 107 mm. 2 x 480 kilo. Magnetfiskebutikens starkaste dubbelsidiga magnet. Lite varningstext. Öglan. Jävlar, den var tung. Den här blir ju rolig att svinga sen. Det jag ska göra det är att köpa gänglåsning. Typ Loctite. Jag kommer köpa en ganska så stark gänglåsning för den biltema som jag hade på min förra magnet, den släppte ju hela tiden. Och den rekommenderar jag inte för 5 öre. Alltså det är en tung pjäs. En jävla tung pjäs. Den här kommer jag använda som den är tänkt för, att vara en dubbelsidig. Men jag tänkte vi skulle ta testa lite hur stark den kan vara. Och hyfsat stark i alla fall. Men ja. Det verkar ju suga tag. Så ser det ut. Stor jävla magnet. Tåligare karabinhake. Det ska locktajtas. Det ska tejpas runt här. Jag tror jag tejpar en bit upp. För det är ofta i alla fall en soppas bit. Det brukar skava. Men vill ni se mer utav magnetfiskevideos, det är från oss. Gilla så prenumerera.
Så tackar jag för mig. Det får bli lite bonusklipp här. Och nu ska vi göra någonting vi inte ska göra. Alltså det är inte några plåt i en Opel.